Nu närmar vi oss då en bakhögerkurva och det kommer låta jättegött. Ett sådant vackert ljud. Jaha, då ska vi svänga höger runt en rondell. Roundel. Jag försökte sladda här men det gick då fan inte. Måste må bra. Ja. Nu blir det en till höger sväng. Kommer skrapa som fan. Nu ska vi skrapa asfalt. Och där är en väg. Nu jävlar ska vi svänga höger. Vi får som skit. Lyssna på det här skrapet nu när vi ska över rampen. Oh yes, skrap. Jätte.